Så, hej och välkomna till en workshop om procent. Nu ska vi försöka fokusera jättemycket på procenträkning. Och det här finns ju då lite material kring. Vi börjar med dela skärmen lite grann och bara gå igenom vad ni har för papper framför er och sånt. Det här är liksom bara en introduktion. Jag säger lite vad det är för papper. Det här länken går ju då till en mapp i Dropbox. Den ligger i min resursmapp under matte 1 och heter Procent Workshop. Och sen så sid 2 här. Det är det jag tänker gå igenom nu. Det är lite grundläggande saker och sen så lite om förändringsfaktorer. Sen så lite avancerade förändringsfaktorer och man kan använda tabeller för att organisera sig. Sen så har ni en lapp som på ena sidan ser ut så här. Heter procenträkning och har massor av små fakta och exempel på sig. Och på andra sidan så är den väldigt rutig. Och där har vi alltså massor av typexempel. Vi kommer tillbaka till det sen. Sen så har ni också en uppgiftslapp med övningsuppgifter, 14 stycken. Och så finns det dessutom ett facit till dem som är på 3 sidor. Så det är det materialet som finns och det ligger i den här mappen då, Dropbox, som ni har en länk till också. Då tänkte jag börja väldigt grundläggande. Nu vet jag ju att ni som sitter här, ni kan säkert det här. Men jag drar det ändå för att det ska komma med lite grann på inspelningen. Så här. Och då kör vi det här som jag brukar tjata om. Det är 2 gånger 5. 2 är 10 genom 5. 5 är 10 genom 2. Då kan vi alltså se att det finns något tal som är speciellt här. Den är speciell, den är alltid överst i divisionerna. Står ensam i multiplikationen. När vi då räknar med procent, så typiskt exempel kan ju vara, vad är 20% av 200 kronor? Procent av 200 kronor var det. Då räknar vi ut som 0,2 eller 0,20. Omvandlar procenten till decimalform som procent betyder hundradelar. Gånger 400 kronor. Det blir ju då 80 kronor. Och i det här så skulle vi kunna säga att 400 kronor, det är det vi kallar för det hela. Och 0,2, det kan vi kalla för procentsatsen. Ser jag procentsatsen i hela så får jag någon liten del av det hela. Och det här sambandet kan vi då titta på och jämföra med de här sambanden mellan 2, 5 och 10. Så att det här är en multiplikation. Det måste finnas något väldigt speciellt tal här. Det är alltså det där. Så att jag kan skriva delen är procentsatsen gånger det hela. Men vi kan också skriva att procentsatsen är delen delat på det hela. Att det hela kan vi faktiskt räkna ut som delen delat med procentsatsen direkt. Där har vi någon vänstra ner. Om vi då går över till dokumentet som var väldigt rutigt. Då har vi då till vänster här i den här kolumnen som högst upp så står det statiskt. Och med det menar jag att det sker ingen förändring.
Utan det är bara något som är och vi har en liten del av detta. Då är frågan, vad ska jag räkna ut? Jo, jag ska räkna ut delen. Vad är 36% av 50 kronor? Och delen är procentsatsen gånger det hela. Jag skriver formen och så skriver jag upp, vad är procentsatsen, vad är det hela? 0,36 gånger 50, 18 kronor. Och alla de här olika varianterna att skriva står ju här uppe i formler. Och en av dem står också i textformer. Och ska jag då räkna ut procentsatsen istället, då har vi ett typexempel här. Det man får tänka på ibland är att läsa uppgiften noga. Är det 12 pojkar och 13 flickor i en klass, då är det hela 25 elever och inte något annat. Och längst ner då, hur räknar jag ut det hela om jag vet procentsatsen och delen? Ja, då kan jag dividera dem med varandra. Delen delad med procentsatsen blir det hela i det fallet. Där har vi ett typexempel på varje sätt att räkna. Men nu kommer vi sen in på dynamiska saker. Innan vi gör det så kanske jag också ska nämna liksom att bara säga de här sakerna. Att procent handlar ju om hundradelar, men det måste inte handla om hundradelar. Det kan handla om promille. Det är en av tusen istället. Och då skriver man det med en lite annorlunda symbol på det här sättet. Med två nollor för strecket. Och det finns också parts per million och parts per billion. Miljondelar och miljarddelar. Ofta så anger man små, små mängder av föroreningar i ppm till exempel. Ja. Förändringsfaktorer då? Ja, men då kikar vi på den. Går tillbaka till tavlan. Förändringsfaktorer. De fungerar ju så här att om jag ska beräkna en höjning, kanske har en hyra, ökar med 2%. Den är 8500 kronor. Jag skriver plus 2% för att markera att det här är verkligen en ökning. Eller en minskning, då skriver jag minus. Det är inte bara en statisk situation. Då kan man ju räkna ut det där på två sätt. Vi kan räkna ut att 2% av 8500 kronor är lika med 170 kronor. Då tar jag alltså 0,02 gånger 8500. När det slutar på 00 så där kan man ju faktiskt också tänka att 1% är alltså 85, så 2% måste bli dubbelt så mycket som det. Och nya hyran. 48500 plus 170 kronor. 2670. Så kan man göra. Det är enkelt, det är rätt fram, men det tar två beräkningar. En multiplikation. Eller så gör vi på ett annat sätt. Tänker att nya hyran är 1,02 gånger 8500. Det blir 8670 kronor det med. Varför då? För att när vi gjorde det på det andra sättet så hade vi 8500 kronor. Det är 1 gånger 8500. Då har vi 170 kronor som är 0,02 gånger 8500. Så tillsammans blir det 1 plus 0,02. 1,02 gånger 8500. Och man får göra på vilket sätt man vill. Men det är det här sättet med förändringsfaktor som är det sätt som går att utveckla sen. Och man behöver begreppet förändringsfaktor för att komma vidare till exponentialfunktion och sånt.
Så man får göra enkla uppgifter som man vill, men blir det mer avancerat så kommer man att behöva det. I det här fallet så ser vi ju alltså att det nya värdet är så här, skriver gamla värdet gånger förändringsfaktor. Så där ritas man så här för att visa att det är plats på. Det här är också ett samband av den här typen där ett tal är lika med en produkt av två andra. Det som är speciellt här är alltså det nya. Då kan vi skriva det här på två andra sätt också. Vi kan skriva det som att förändringsfaktorn är nya genom det gamla. Och det gamla nya genom förändringsfaktorn. Om vi hoppar över då på det rutiga dokumentet igen. Så ser vi att det är då de här som jag kallar för kolumnerna som jag kallar för dynamiskt. Det betyder alltså att det är någonting som förändras. Vi har det nya, det förändringsfaktorn gånger det gamla. Förändringsfaktorn är alltid 1 plus procentsatsen. Vi hade 2% ökning, det var procentsatsen. Vi hade en förändringsfaktor på 1,02, ett mera. Hade förändringsfaktorn varit en minskning med 2% minus 1,02, ja då blir det 1 plus minus 0,02, alltså 0,98. Och här blir det två kolumner för jag ville ha med exempel på både ökningar och minskningar. Och vad är det jag räknar ut? Jag räknar ut det nya priset. Ja, då har vi förändringsfaktorn 1,15 om priset höjs med 15%. Om det är 25% rabatt, då är förändringsfaktorn 0,75. Ska jag räkna ut förändringsfaktorn, då är det alltså nya genom gamla. Så vi vet både priset innan och efter, så tar jag det nya priset genom det gamla priset och får fram en förändringsfaktor som jag sedan tolkar som en procentuell förändring. Här kan man också ta sådana här uppgifter av typen hur många procent mer är det ena än det andra. Då dividerar man alltid med det talet som står efter ordet än. Hur många procent högre är Mount Everest än Kebnekaise? Och då dividerar vi med Kebnekaises höjd. Och en förändringsfaktor på 4,19 är alltså en ökning med 319%. För ettan finns fortfarande kvar där. Relativa fel räknar man ju ibland. Vi mäter något som är 3,54 jämför med något som, borde vara 3,39. Och felet blir då 3,54 genom 3,39. 1,04, det vill säga 4% fel. Samma sak för minskningar där. Ska vi räkna ut det gamla priset så är det det nya delat med förändringsfaktorn. Om det har en ökning så är förändringsfaktorn större än 1 och det nya priset är större än det gamla priset. Så för att få reda på det gamla priset som är lite lägre så måste jag dela med ett tal som är lite större än 1. Så där har vi typexemplen där då. Om man är osäker på det här med hur man går från förändringsfaktor till eller från en procentuell förändring till en förändringsfaktor, finns det en länk i dokumentet som går till den här sidan. Här kan man ju då svara, vad är förändringsfaktorn? Det är en minskning med 47%. Den borde vara 0,53 tycker jag. Kanske ska bara vara en nolla där. Och så trycker jag på enter och så får jag rätt. Så får jag klicka på ny uppgift. Vad är förändringsfaktorn vid en ökning med 63%? Ja, det är då 1,63. Ja, det är rätt.
Men räknaren fungerar tyvärr inte. Den ger konstiga svar. Men man kan träna i alla fall. Och så ny uppgift och så vidare. Så där kan man träna och ganska snabbt konstatera att man antingen kan eller inte kan. Om vi får upprepad förändring, det är då som vi inte kan jobba på det här sättet med att vi adderar. Då får vi ju göra, om vi ska göra någonting 10 gånger så får vi göra 2 beräkningar 10 gånger. Det blir 20 olika beräkningar. Så att har vi en, till exempel någon aktie som har gått upp 5% 8 år i rad. Kommer ju värdet vara nya priset gånger det gamla priset är lika med det gamla priset gånger förändringsfaktorn. Första året, 5 gånger förändringsfaktorn igen. Andra året, 5 gånger förändringsfaktorn igen. Tredje året och så vidare. Och det där kan vi skriva som gamla priset gånger förändringsfaktorn upphöjt till antalet gånger. Om det då är 8 gånger så får vi upphöjt till 8. Och det här är en beräkning. Vilket gör det mycket, mycket mer. Det här är då basen för exponentialfunktioner där vi ser hur värde utvecklas med tiden. Och vi tar ett steg åt höger och multiplicerar vi med samma tal varje gång med förändringsfaktorn. Och eftersom vi nu har mera och multiplicerar med tal igen så kommer det att öka lite till och lite till och lite till och lite till. Det här är ju då en exponentialfunktion. Om man jobbar med formler så kan man ibland behöva fundera lite på det här med hur förändringsfaktorerna börjar eller fungerar. Vi har något exempel då på sid 2 under grundkunskaper i föreläsning. Där säger så här att vi har en väg som byggs om som blir 20% kortare. Och 10% snabbare. Hur ändras restiden? Och då det grundläggande sambandet här är ju då att sträcka är hastighet gånger tid. Så om jag funderar då en liten stund på det här mönstret igen så ser jag ju att den är speciell. Jag kan skriva sträcka delat med hastighet tiden. Tiden är sträckan genom hastigheten. Och förändringsfaktorerna fungerar på samma sätt. Så förändringsfaktorn för tiden. Är jättepetig så kan jag då skriva förändringsfaktorn för tiden. Är förändringsfaktorn för sträckan delat med förändringsfaktorn för hastigheten. Förändringsfaktorn för sträckan, ja, den var 20% kortare. Så den är 0,8. Förändringsfaktorn för hastigheten är 10% snabbare. Det betyder att hastigheten har ökat. Så den är 1,1. Räknar jag ut det där då så får jag 0,73. Då tolkar jag det som 7% snabbare. Snabbare menar jag då kortare tid, 20% kortare tid. Så att formler går att använda på det där sättet och då kan det ibland bli så att man behöver dividera förändringsfaktorer med varandra.
Det sista jag tänkte ta upp är det här med att jobba med tabeller. Och det är en metod som jag använder för att lösa komplicerade problem bara genom att använda tabellen för att organisera mig. Och på så sätt kunna ställa upp korrekt ekvation. Så vi har ett exempel att vi har en saltlösning. Som är 6%. Den innehåller 6% salt. Nej, 5% salt. Det är 6 kilo vi har av den. Vi vill hälla i massa salt i den för att salthalten ska öka till 25%. Nu kan vi inte räkna med liter, för när man salt i en liter vatten så blir det fortfarande bara en liter vatten. Men salt liksom. Men vi mäter i kilogram. Hur många kilo ska jag stoppa in? Då gör jag en tabell. Den här uppgiften är så pass komplicerad att det inte är riktigt tydligt hur jag ska ställa upp min ekvation. Jag gör först en tabell och säger innan jag hällt i saltet och efter jag har hällt i saltet. Och sen brukar jag dela upp det i salt och salt. Så att jag tittar specifikt på det jag är intresserad av, men också med helheten. Och sen måste jag göra något slags antagande. Jag häller i x kilogram salt. Skriver ner tydligt vad är det som är x. Sen börjar vi fylla i saker i tabellen. Det jag vet först, det är ju kanske det här. Jag vet hur mycket jag hade innan. Det var 6 kilogram. Jag struntar i att skriva kilogram om jag skriver det någon annanstans. Allt ska skrivas i kilogram. Och jag visste att det var 5%, så jag borde kunna räkna ut hur mycket jag har här. Det kan vi ju ta och göra. 5% av 6 kilogram. Det är 0,05 gånger 6. Det är 0,30. Det är alltså 0,3 kilogram. Du vet att de rutorna. Sen, vad är det jag gör? Jag häller i x kilo salt. Så hur mycket salt får jag då? Då kan jag fylla i de här rutorna. För jag får ju 0,3 plus x i den rutan. Jag har hällt i x kilo och jag hade 0,3 från början. Och här får jag 6 plus x. Jag hade 6, jag häller i x till. Det är dumt att välja 6 som låter som x, men nu är det så. Så nu har jag fyllt i den där. Och då kan jag fundera så här, vad är det jag inte har använt mig av? Jo, jag har inte sagt något om att den nya lösningen ska vara 25%. Nu kan jag ställa upp ekvation. Jag vet alltså att det här, 0,3 plus x, är 25% av, det vill säga 0,25 gånger x plus x. Där har jag min ekvation. Sen att lösa den, det är en annan historia. Men om man lyckas med det så får man ut ett svar. Och i det här fallet så får vi 6. Ja. Man får ju då multiplicera in och samla alla x på en sida. Och så den där metoden att organisera sig med en tabell tycker jag är väldigt användbar i den här typen av uppgifter. Det var det jag tänkte gå igenom. Är det någon som har nu någon fråga om det jag har sagt just?
om det inte är det. Då tänker jag att då stänga av inspelningen och sen så ska ni få jobba med de uppgifter som finns. Yes.